Och då handlar det om ICA-fiolens lopp V64-4 ur svängen cirka 100 meter kvar. De är iväg i V64:s fjärde avdelning. Det börjar med galopp för 10 Ailanga Hari mot täten 5 Dreams Happen. På utsidan finns 8 Vanessa Face. Var galopp i inledningen för nummer 3 Miss Mandy. Med i fältet längre ner då nummer 10 Ailanga Hari samtidigt som 5 Dreams Happen. Där framme är i täten ur första svängen med nummer 8 Vanessa Face snett på utsidan. I rygg på ledaren ett Global Boost till 500 meters passering halvvarvet på 1.12,4. Framme som tvåa i andra spår, 6 Norma Håleryd, 3 på innerspår, 2 Kalla Frontline. Där bakom följer i andra spår 4 Feel Good, följt av 7 Vilma Vici. Längre ner då invändigt läge 9 Many Behind. Följde bakom av 11 Hunting Widow, 12 Global Eternity och 10 Ailanga Hari. Ur svängen upp till 1000 meters passering kommer dit med Jörgen Westholm 5 Dreams Happen 1000 meter på en 15,1. På utsidan finns nummer 8 Vanessa Face. Andra ytter för 6 Norma Håleryd. Tredje ytter 4 Feel Good. I rygg på ledaren här ut på slutrundan ett Global Boost. 3 på innerspår nummer 2 Kalla Frontline. En bit ner i andra spår också nummer 7 Vilma Vici. Då provar ifrån kön 10 Ailanga Hari. Men det är nummer 5 Dreams Happen som leder här ute på den sista bortre långsidan. Följd av nummer 8 Vanessa Face. I rygg på ledaren ett Global Boost. Då är de på gång nummer 4 Feel Good via tredje 1500 meter på en 15,4. Kommer här i ingången till den sista svängen med nummer 5 Dreams Happen i täten. Fram via spåren där kommer 4 Feel Good. Ryggledaren för ett Global Boost. Där bakom letar också nummer 2 Kalla Frontline lucka. Kommer här vid upploppets början med nummer 5 Dreams Happen. Långt ut kommer nummer 2 Kalla Frontline. Invändigt nummer 5 Dreams Happen. Långt ut 2 Kalla Frontline. Mellan hästar 4 Feel Good. 3 hästar som är jämsidigt med kort bit kvar. Nummer 5 Dreams Happen eller nummer 2 Kalla Frontline som är först med hårt. Kalla Frontline tar första stegen i karriären här denna måndag kväll. Emilia Leo i sulken. Ja, ta oss tillbaka lite hur du ser på loppet. Det har varit bra för våran del. Vi kom ner tredje invändigt på 2 bra hästar så att jag satt nöjd där. Ja, och det gick ganska rejält fort dessutom här över upploppsrakan. Ja, hon kan flytta på sig den här hästen men hon har inte riktigt förstått vad det handlar om. Men idag var det, kändes det som att det började släppa. Berätta lite, är det just att paletten började trilla ner eller kände du någonting i hästen om man säger så, skillnad idag?
Nej, men mest att poletten börjar trilla ner. Att det är en fin häst, jag alltid tyckt från första stunden jag körde den. Det är en jättefin travare. Men sen har hon inte riktigt visat det där tävlingsinstinkten. Men vi har kört ganska snällt med henne och hon har fått komma med loppen. Och det känns som att det börjar ge utdelning. Ja, hur pass, ja, men om man blickar lite framåt också, 4 år, första stegen nu och som du är inne på, det känns som att det finns ännu mer att plocka ut. Ja, men det tror jag. Som sagt var jättefin travare och kan hon bara visa rätt inställning så kommer hon tjäna fina pengar. Stort grattis. Tack. Säger vi till Emilia Leo som alltså segrar med Bengt Erik Olsson, tränare Kalla Frontline. Och passande nog så är det ju ICA-fiolens lopp det här, V64:ans fjärde avdelning, lopp nummer 7. Och då ska vi ha vinnaren också av matkassen. Det är Vitlott, serie G, Vitlott alltså nummer 6, en enkel sexa. Är välkommen hit till vinnarcirkeln. Nu tar vi emot dem i segerdefilering, Emilia Leo bakom nummer 2, Kalla Frontline.